Der sto vi i din dør og be deg komme ut. Jeg gir deg bare et alternativ som du har hørt forut. Når jeg har och det har blivit sent. Det känns så svårt, men bättre ändå att hålla hjärtat rent. När jag har gett allting som jag har, kan inte när jag har